Täbymoderaterna anser att Täby ska utvecklas på Täbybornas villkor. Där Täby växer görs det på redan ianspråktagna ytor. Och vi ser gärna fler småhus, lägenheter, studentbostäder och seniorboenden i kommunen. Ja, men i grund och botten handlar ju det här med studentbostäder om att unga som tidigare inte har kunnat bo och flytta hemifrån nu får göra det och ges den här otroliga möjligheten. Och så den här utvecklingen är ju fantastisk för alla de unga som vill fortsätta bo och leva i Täby även när man sen börjar en annan fas i livet och kanske börjar studera. Så det här är ju en jättepositiv utveckling. Jag tror att det här kommer bli toppen. I Täby så värnar vi om valfrihet, oavsett i vilken fas i livet vi befinner oss. Vi bygger trygghets- och servicebostäder och äldreboenden. Under 2021-2026 så kommer vi att tillskapa 8 äldreboenden och 406 trygghets- och seniorboenden. Fokus ska alltid vara hög kvalitet och valfrihet för den enskilda personen.